Viktigt meddelande. Jag heter Kiki Norman och är chefredaktör för Daisy Beauty. L'Oréal Paris har dragit tillbaka sin beautykalender eftersom den inte höll tillräckligt hög kvalitet. Det är jag och Linnea överens om också. Vi lägger ut videon i alla fall ifall vi visar några produkter som du kan vara intresserad av. De går ju ändå att köpa separat. Välkommen till Daisy Beautys beautykalenderöppning. Vi har kommit till att öppna L'Oréals kalender. Jag heter, ostadiga kalender ska sägas. Jag hänger lite på den. Jag heter Kiki Norman och är chefredaktör för Daisy Beauty. Och det här är min kollega Linnea Öst. Jag är skönhetsredaktör på M Magasin. Skriver också för Daisy Beauty och jobbar en del med Amelia och lite andra. Och tidningen Senioren. Och kallas för arga tanten. Just det. Varför gör du det? Därför att jag kan bli lite trött och lite ifrågasätta saker när folk larvar sig och inte säger sanningen. Och inte så transparenta som de säger att de är. Mm. Säger de att de är icke-transparenta, de har i alla fall deklarerat det. Då kan man bli arg på ett annat sätt. Mm. Fast jag är oftast ganska glad. Ganska glad är du. Och gladast är du när du får öppna kalendrar. Jag älskar kalendrar. Mm. Vi kommer att öppna hela kalendern och så kommer vi att prata om 3 favoriter var och kanske också om vad vi tycker allra minst om i den här. På så sätt så behöver man inte liksom se hela innehållet om man inte vill. Men om man vill se allt som är i kalendern, då har vi en lista här. Jag tänker att du kan få börja med lucka nummer 1. Ja, den är ända här borta. Det här är ju faktiskt också en sån klassisk kalender. Med luckor som istället för lådor och eller påsar eller... Oj, det är för mycket. Nej, jag tror att det ska vara så där. Ska det vara så? Ja. Det är en lång lucka. Men jag, där är ju nummer 15. Nej, det här är ett. Ja, man ska vika sådär försiktigt. Ja. Och var är den? Ja, det är en sån här kalender där saker och ting trillar omkring. Det innebär att lucka nummer 1 är tom. Ja, men vi hittar den sen. Den kommer att komma fram någonstans vid 19 december skulle jag tro. Men jag kommer att gilla den. Ja, så den där. Jag. This is my life. Mm. Vi är inte gifta. Än. Du har ju inte friat. Jag gillar inte att kalenders framstycke är så flimsy. Och nu vet jag att man kan också göra papperstråg som grejer ligger i. Så jag tycker det är dåligt av L'Oréal som ett företag som jobbar så mycket med hållbarhet och gör väldigt mycket bra hållbarhetsarbete. Det ska jag säga. Så tycker jag det här är tråkigt att se. Med plast och papper som man måste slita isär. Och det blir svårare att återvinna helt enkelt. Mm. Ett steg till. Vilket man ska återvinna ändå. Det är inte hela världen att göra det. Men man ska jobba hela vägen ut. Och jag tänker att vi hade såklart kunnat öppna den här lite snyggare. Men jag tror att det är väldigt, väldigt svårt att öppna den utan att ta sönder den på mer än ett ställe. Plus att den är för lös så att produkterna trillar mellan luckorna. Så man öppnar en tom lucka då och då. Upp till då. Det är tråkigt. Jag får fortsätta hålla lite i den här. Ja, det kan du göra. Om man nu ska säga en till dålig sak så tar jag en av produkterna. Jag tycker att Infallible 24 Hour Lipstick inte är Infallible och inte 24 Hour heller. Det enda det är lipstick. Och de här tvåändade sakerna tycker jag också är, här har vi läppstift och här har vi flytande läppglans. Det tycker jag är tråkigt att ha det färdigt förpackat så här. För jag skulle hellre vilja välja själv. Inte min typ av produkt liksom. Det här två igenlösningarna. När man, och dessutom då inte, håller inte heller vad den lovar. Men jag har ju många andra läppstift i den här som jag gillar. Vi har ju fått 3 stycken vanliga läppstift. Som man då kan välja och sminkas ordentligt så de sitter länge. Till exempel med penna under och puder ovanpå. Precis, och så penna under här kommer, ett jättebra trick. Här kommer ett fjärde läppstift också. Många fina. Min favo är den matta röda. Som heter Colorish Matte 346 Scarlet Silhouette. Kolla. Snyggt röd. God jul. Mm, verkligen. Hittar du något du gillar?
i den här flimsiga kalendern? Ja, jag tycker det är svårt, för det finns flera grejer jag gillar. Jag tycker väldigt mycket om Le Colle Superliner. Nu är det här en mini, men det tycker jag är väldigt bekvämt att stoppa ner i väskan. Men det här är en produkt som jag har använt ganska mycket förut. Jag tycker den är bra. Egentligen gillar jag skruvpennor bättre, för det här måste ändå vässas. Men då blir ju spetsen hygienisk och ren varenda gång man vässar. Så det finns en fördel. Den är mjuk. Den går att sudda med, men man får vara snabb. För sen biter den fast. Så det här tycker jag, det är bra. Liten, anspråkslös, men bra. Skulle kunna vara nice. På min topplista också. Men jag tog en annan ögonsminksak. Mm-hmm. Nämligen mascaran Lash Paradise. Snodde åt sig eftersom jag också ville ha den som favorit. Ja. Men vissa är snabbare. Ja, jag höll redan i den. Så att, jag vet inte vem det är som hade tänkt snoa vem egentligen. Men det är då en sån lite korsettformad hårborste, inte liksom en plastpinne utan borst. Blir väldigt tjocka, fina, feta fransar, det gillar man ju. Ja, på mig blir det en snyggt förlängande. Så det är jättekonstigt hur en vattenkammar sig beror på den som använder den. Ja, men den går ju att lägga i flera lager, då får man mera frans. Ja, det gör inte jag. Då har vi Le Blush. Jag som inte går ett steg utan att ha rouge på mig. Även om det inte syns så. Utan rouge så ser det ut som ett lakan. Le Blush är en smart liten historia. För att där har du puderblush. Där har du spegel. Och man får en borste som faktiskt funkar. Den är jättebra. Så det här är verkligen allt i ett. Och så är den liten och kompakt. Och den håller ganska bra för att tappas i badrumsgolv, vill jag bara påstå. Och den där, så den är toppen. Den där tog ju jag först. Men den liksom vandrade över när jag inte tittade åt ett annat håll. Över till den andra sidan. Så, men det gör inget. För jag hittade Blush of Paradise i en helt annan nyans. I och för sig. Det här är en persikofärgad rouge som är lite större men saknar spegel och borste. Ja. Hur många gram får du? Här är det 5. Det här är rosewood, en klassisk fin snällrosa. Det här är 9 gram, så den är nästan dubbelt så stor. Och så är den då väldigt snygg swirlad och lite skimrig. Den här är ju retro, den där känns ju mer modern. Ja, väldigt väldigt fin. Så att hugget som stucket. Jag är nöjd med den här. Så. Läppstift. Rouge. Och en mascara. En perfekt snabbsminkning faktiskt. Och här. Elnett. En sån bra hårspray. Där jag tror faktiskt att formuleringen är precis som den alltid har varit. Och den doftar som den alltid har gjort. Tror jag i alla fall. Det känns lite retro i doften. Väldigt suverän. Retro. Och det här är perfekt storlek. Så att man ska ha en stor hemma, ska man ha en liten. Den har funnits i 20, 30, 40, 50, 60, 70 år. Nej, inte så länge, den är inte lika gammal som jag. Men det är hårsprayernas hårspray. Som frisörer faktiskt gillar, fast de testar så otroligt mycket. För flyaways, för volym. Alltså, hårspray tycker jag är underskattat. Den är väldigt bra. Den var också på min favoritlista, men jag är nöjd med mina 3. Men jag var starkare. Ja. Ja, men alltså, jag har kunnat plocka flera favoriter härifrån faktiskt. Jag med. Vad kostar en sån här högkvalitativ kalender? Ja, det har ju jag nu redan glömt. Men nu vet jag det alldeles strax. Men det kostar 11,99. 11,99. Är det värd det? Ja. Alltså, produkterna är värdare. Upplevelsen laggar lite tycker jag. Och det är faktiskt tråkigt. Jag hade förväntat mig mer. På ett sätt är det ju skönt att tänka att ja, pengarna ligger i produkterna, inte på kartonaget, fast man vill ändå, det ska hålla i 24 dagar. Ja, jag tänker också att när det handlar om smink just så är det ju, det är färger och så, och sannolikt finns det en hel del av det här man inte gillar. Så medan kanske en mera en kalender som är full av handkräm och duschkräm och sånt där. Där kan man använda väldigt många saker. Men i en sminkkalender är det ju lite färre. Ja, fast det är ändå tycker jag en hyfsad bredd. Ja, men jag skulle nog använda jag hade velat haft max 10 alltså. Jag skulle inte använda fler än 10 här. 1, 2, 3, 4. 5. 6, 7 av läppstiften. Den har vi glömt. Brow Artist. Bryngelén. Det är inte fler än 10 du skulle vilja ha heller. Nej. Så jag vet inte om det är värt liksom, över 1000 spänn för den här.
Men nu vet vi ju inte vad totala värdet är. Nej. Men det spelar ju fortfarande ingen roll, för jag skulle ändå inte ha fler än 10 produkter. Så att, och då går jag nog hellre och köper exakt de jag vill ha. Och det skulle nog bli ungefär samma som hela kalendern. Så i så fall lägger man väl lite, tänker jag, att det är överraskningsmomentet som är den lilla extra grejen som gör att man kanske ändå vill ha det i kalenderform. Ja, som kalender är ju ändå trevligt. Jag tycker en ganska bra bredd av produkter. Med att det finns även hårolja. Snyggt med 2 full-size mascaror. Det är ju jättefint, för det är ju någonting som man faktiskt använder, som man borde byta lite oftare och en känsla av. Jag tänker så här, om man tycker väldigt mycket om smink eller är nyfiken på att testa mera smink och inte har så mycket redan, då är det här en kul kalender. Om man redan har väldigt mycket saker eller är en beautynörd, då är det kanske inte rätt, för då blir den lite dyr. Då är det inte beautynörd-kalendern. Nej. Det kan jag hålla med om. Men jag kan också tänka att man skulle kunna vara mor och dotter eller 2-3 syrror som delar på det här. Det är ju en jättebra idé. Ja, då skulle det vara en kul gemensamhetskalender, kan jag tänka. Ja, jag tror inte vi har mer att säga om den här, men vi har saker att säga om andra kalendrar. Så missa inte våra andra kalenderöppningar. Prenumerera på vår kanal så får du se dem allihopa. God jul! God jul!